Kusater i alla fall. Okej, men välkomna. Då är vi framme. Äntligen, och polisen är borta. Och ja, jag tror att det är lite för mycket snö för att ens försöka se på det där. Men medan vi ändå har så tänkte jag köra lite drönarbilder i alla fall på själva byggnaden. Och sen får vi hitta ett annat ställe. Troligtvis har vi hittat det till Norberg som inte är så långt härifrån. Så vi sticker väl dit sen, eller vad säger ni? Ja. Oh, gud ja! Ja, så det vart ingen drönarfilmning här, men... Men i alla fall så ska vi vidare då. Så det här ser ut just nu, och ja, det är typ så här 16 minus och vi måste fan iväg typ nu. Så vi tar och sticker vidare. Hon kände av någonting här och jag vet var där. Berätta för mig, vad fan är det som händer? Emily! Det här är sjukt. Det är en sån man får gå över typ slikta henne in. Emily? Vi måste åka nu. Men lite mindre snö så verkligen sevärt. I alla fall. Så jag avbryter den här filmingen här och så åker vi vidare.